Nipton, Figuren dieser Graf enthält Expansion Funktionen zum Gorieren der Markerade Punkterne. Bestimmte Ökonomen für Expansion Funktionen, der auch Objekt 23, Imate 2a und Objekt 15, Imate 2c. Så har vi två punkter, 04 och 029. Vi pratar om ekvation. Nej, jag fick ingen. Okej, vi tar den där. Exponentiell funktion säger så här, c multiplicerar vi av upphöjt till x. Då tar vi först då den här punkten. Så har vi 4 är lika med, den kan bara försvinna, är lika med c, det vill säga med a upphöjt till 0. Den här är 1, så c är 4. Vi är klart med den. Då kan vi använda den här punkten. Så har vi 9 är lika med c är 4, men det vill säga med a upphöjt till 2. Så dividerar vi båda led med 4, säger jag så. Så har jag 9 fjärdedelar, lika med a upphöjt till 2. Så min, tar vi roten ur av båda, så har vi a är lika med 3,5 eller 1,5. Jag gör det. 1,5. Nu har vi i är lika med 4, och det blir så här med 1,5 upphöjt till x. Det var funktionen.